I'm too long. Look at that hair. Look at that hair. Look at me. I'm not so good. Yes!
Skulle inte rånga göra det? Alltid. Efter vi hade kört på... Efter på Lucia... Efter på Lucia-matchen. Han fick en sån här benskydd. Sen mötte han sig. Ja, det är inte bra. Fick upp på benskyddet. Bara gick han. Nej. Koll allt på. Har du sett den bilden? Ja, jag såg den på stadion. Ja, det hade jag. Jävla skönt att man har den där jag ser på match också. Ja. Det här är så viktigt.